Det är höger som du gjorde först. Svinhögt, alltså rätt i Nille. Ja, men. Vet du vart du har huvudet? Varför gör du så där, Ricky? Vi gjorde en mycket roligare innan. Jag skulle ha filmat då. Ja, nu ska jag göra någon annan. Ska du få upp i taket? Ja. Ja. Det var nästan, var rätt snygg. Låt ta honom på tårna igen då. En, två, hej! En del. Sista. En del, på en del. Ja, men nu har skyn ha sista. Ett jävla trick! Tada! Nu går vi och sover snart.